Ja, god morgon på er. Det är dag nummer 19. Riktigt fin dag idag. Vi har helt vindstilla på golfarenan idag, så det blir nog ett riktigt kanonväder. Så ja, jag tänkte värma upp nu och sen så drar vi igång dag 19 helt enkelt. Ja, vi ses om en stund. Jaha, dag nummer 19 alltså. Då ska vi se, ettan, flaggan står på samma ställe som igår. 52 blir nog ganska bra här. Drå, kom in. Kom in! Nu var ronden igång, så det känns gött. Ja, kanondag idag, det verkar som det ska spricka upp här också och bli lite bättre väder idag. Utslaget på ettan här, några meter höger om flaggan, ganska bra längd. Så att, ja, birdieputt på ettan här då. Här har vi mitt utslag på hål nummer ett. Ja, kan det vara 5-6 meter här för birdie. Och ja, lite dagg i grinen här. Grabbarna har inte hunnit klippa den än. Så att, ja, förmodligen lite långsammare än vad puttinggrinen var. Jag såg att de vältade den. Åh, jäklar vad tröjda de var. Ja, mycket dagg här. Märker man verkligen vilken skillnad det blir. Grabbarna på banan hade hunnit att välta grinen, eller puttinggrinen, inne vid klubbhuset där. Och ettan hade de inte hunnit med än. Och jag går ju lite före dem, så ja, det här märker man vilken skillnad det blir så fort man välter grinen alltså. Håll. Ja, vi får se hur den här kommer ut. Det är lite liksom dagg i gräset här och gräset ligger lite ovanför bollen här, så att får försöka landa innan green och hoppa och studsa upp här tror jag. Får ingen riktig bite på den här. Sitt. Stanna där då. Sitt. Ja då. Helt okej. Så där, då har vi spelat in på hål nummer två och ja, det blev helt okej där. Eller, det är ett bra slag egentligen. Det är bara att den landade lite längre fram än vad jag hade tänkt mig. Jag hoppar och studsar och rullar på. Så där då, hörni, här ser ni mitt nedslagsmärke precis här. Och sen så har bollen rullat ut hit bort. Kan följa spåret i daggen här. Så att ja. Nu är det väl en 5-6 meter här för birdie. Lite svårt att läsa den här. Ser nästan rak ut, men hela vägen. Nej. Börja med par. Jag kommer till trean här nu och 118. Det blir en pitch för mig. Rätt längd då. Kom igen. Ah! Den där var lång. Tror jag. Inte så bra. Det där var inte vad jag hade tänkt mig alls, tror jag. Den där är lite lång vänster. Det här är inte alls bra. Nu har jag alltså landat ifrån lutet här. Precis i höjd med flaggan. Ifrån lutet och så ner. Så den har rullat ner hela vägen ner i svackan här. Så nu får jag en väldigt svår pitch tillbaka här. Nu har vi min boll här. Och så upp till flaggan däråt då. Oj, sitt. Ja, hörni. Jag vet inte vad jag ska säga riktigt om den chippen där. Men kortfattat kan man säga, det var väl inte min mest begåvade. Så kan man säga. Jobba på. Kort.
Ja, vad ska jag säga om det? Det var väl... från 10 så var det lite för hårt slag. Så att jag skulle ha slagit den lite lugnare. Det gjorde att den kärrade i frånlutet. Kom ner i svackan. Svår chip tillbaka. Slår en... ja, vad ska vi säga? Inte alls bra chip. Och sen så en kämpig tvåputt till och med. Så att ja, det blev en bogey. Men det är bara att ta nya tag. Ett över par idag. Nu går vi till hål nummer 4. Kom igen, jobba på. Jobba på. Jobba på. Ja då. Rätt sida. Då ska vi se. Då har vi min boll här. Den var faktiskt lite kortare än vad jag trodde. Jag trodde att den hade rullat ut lite längre, men... ja, den blev kvar lite i backen här. Så att jag har väl kanske en, ja vad kan det här vara? 7-8 meters putter nu för birdie. Så att, ja, vi gör ett försök på den här. Ja, lite grann från vänster till höger. Och break. Nej, ingenting. Jag vill se, här kommer Johannes också. Han vinkar. Ja, han är ute och fixar till våra bunkrar lite. Ja, hur som helst, oavsett, vi är ett över par. Blir svårt kanske att ta sig till 500 idag, men vi ger inte upp såklart. Vi har gjort hole in one faktiskt, så att saker och ting kan ju hända. Men oavsett så är det en riktigt god morgon. Tänk om solen hade fått spricka igenom lite mer nu bara, så det hade varit en perfekt morgon här, men lugnt och skönt. Ja, riktigt gott. Det är 180 meter idag med. Flaggan står på samma ställe. Håll, håll. Den är vänster tyvärr, samma som igår. Ja, tyvärr lite till vänster där. Och jag är nästan samma som igår. Jag är på vänsterkanten. Flaggan står på högerkanten. Så att ja, jag vet ju hur den här faller i alla fall. Det är ju alltid något. Hela vägen då. Kom igen. Kom igen. Ja, lite kort. Nej. Den breakar ingenting. På hål 6 här så spelas det 78 meter idag. Står på samma ställe som igår, så att vi försöker komma nära med en lob wedge. Väldigt bra utslag skulle jag säga. Och vi har väl, ja, dryga 2 meter här för birdie nu då. Jajamän. Där! Det var en riktigt bra slagen putt. Helt perfekt, så att skönt med birdie också. Tillbaka till ett över. Och kom in, kom in. Okej då hörni, här ser ni mitt utslag på hål nummer 7. Och ja, det var som jag trodde. Jag har väl en 6-7 meter här kanske, någonting sånt för birdie här då. Jobba på, jobba på! Nej. Jag kommer slå en drive här nu på 8, för det är bra att träna på det, för att framöver så är det säkert så att jag kommer hit och är kanske 3 under par och behöver avsluta med ett par birdies här för att ha en chans, och då kan det vara bra att ha slagit några drives så man är lite bekväm i detta, så bekväm det går att vara. Men ja, nu är jag klar. Kör på, flyg. Okej hörni, som ni ser här så ligger min boll i det höga gräset här. Och så är greenen upp där. Så att ja, den orkade inte hela vägen över här. Förmodligen landat i backen här. Och sen studsat tillbaka ner. Så då är det bra lärdom det där. För det krävs nog en ganska bra drive för att kärra hela vägen över här. Nej, det är inte så bra läge dock. Men ja, vi gör vad vi kan här. Det är 60 meter kvar till flaggan. Ja, den ligger ingen vidare här kan jag säga. Ja, vi får helt enkelt göra ett försök. Sen har vi lite sten precis framför det här. Det är inte heller så bra. Inte för klubben i alla fall. Ja, jag tror vi gör ett försök med lobwedgen.
32 meter till flaggan, så vi kom halvvägs ungefär. Men här är också ett jättesvårt slag, för nu är det lite upp till grinen här och flaggan står kort, så att ja, jag ska nog träna på att försöka slå ett litet högre halvt lobbslag här, kan man säga, upp till flaggan. Och sitt. Ja, lite hårt. Sitt. Så då, hörni, då ska vi se. Då har vi min putt här på hål nummer 8. Den bör komma från vänster till höger. Och så jobba på då. Hela vägen ner. Hela vägen. Nej. Då var vi framme vid hål nummer 9. Och ja, vi är 2 över par för dagen, ja, precis. Och det spelas 107 meter idag. Lite lätt medvind. Normalt sett så är det en 52 graders, men jag tror... Jag försöker slå en 56 här, får vi se om vi når fram med den då. Ja, rätt i längd då. Rätt i längd. Sitt. Stanna. Ja. Lite högre om flaggan, men bra det. Så då, ska vi se. Då har vi en 4 meter här ungefär för birdie. Och ja, från mitt håll här så bör den falla lite från vänster till höger. Ja. Och försök. Så där. Ska vi se. Oh. Nu ska jag alldeles strax ha en klient om ungefär en halvtimme här. Så jag ska gå och göra mig ordning. Idag är ju också min vilodag från min egna träning. Så att idag blir det ingen fysträning för min del. Utan det blir golfen och sen så ska jag ta hand om klienten nu. Och sen så blir det ett par grupppass senare idag. Så att det blir det som jag hinner med idag. Och ja, spelet idag kändes helt okej ändå. Det var lite längre från flaggan. Inte så himla bra närspel. Men så är det i golf. Det går lite upp och ner. Och ja, det är bara att ta nya tag imorgon. Och imorgon ska det också bli riktigt fint väder. Så det ser jag fram emot. Kommande vecka här sen så ser det ut som jag har en eller ett par gäster på gång in igen. Om ni gillar de här videosen får ni gärna trycka på gilla-knappen. Eller prenumerera på kanalen. Så får ni alla uppdateringar som sker varje dag här. Men det var alltså dag 19 av 50. Hoppas vi ses imorgon igen. Ha det bra. Hej.